Böneutrop från moskéer, det är någonting som har upprört väldigt många här under ett antal år när det har varit på tapeten. Vi ska prata om detta idag. Det här är Samtal med samhället. Jag heter Kristoffer Jarnvall och jag välkomnar hit Henrik Sundström som är moderat kommunpolitiker i Uddevalla, advokat och tillika kandidat för EU-parlamentet 2024. Välkommen hit Henrik. Tack så mycket. Du, ja, jag har varit ute på Moderaternas Facebook-sida och skrivit om böneutrop har jag sett. Och det ser nästan ut att vara en front mot muslimska böneutrop, i varje fall på i Uddevalla. Vad kan du kommentera och utveckla lite? Bakgrunden till det är ju det att om en moské önskar ha bönutrop så ska man enligt ordningslagen göra en ansökan om det till polisen. Om det här bönutropet då ska höras på offentlig plats inom detaljplanerlagt område, då ska polisen enligt ordningslagen skicka det på remiss till en kommun, den kommunen som det gäller. Och då ska kommunen pröva om man kan tillåta det här eller inte. För alla användare av offentlig plats, det är reglerat så att det är kommunen som bestämmer vad man får göra där eller inte. Och kommunen kan då säga nej, här ska vi inte ha bönutrop. Det är ett rent politiskt beslut, det är inget myndighetsbeslut utan det är ett politiskt beslut. Och då menar vi från Moderaternas sida i Uddevalla att det är rimligt att väljarna får veta hur Moderaterna ställer sig till det. Det är alltså inte frågan om rättstillämpning eller så, utan det är upp till partierna själva och jag tycker att medborgarna ska fråga de partier som de eventuellt kan tänka sig att rösta på så att de partierna redan före ett val redovisar hur man tänker ställa sig om den här frågan från polisen kommer. Ja, jag förstår. Är det en aktuell fråga just nu i Uddevalla? Därför att det här har ju varit upp i Norrköping, i Växjö och på andra ställen som du, precis som ni skriver då. Är det aktuellt nu för Uddevalla? Nej, det är inte aktuellt på annat sätt än att vi har ett val nästa år. Men det här kan ju gå fort. Vi vet ju inte. Alltså det är ju högst sannolikt att någon gång så kommer den här frågan att landa på kommunpolitikernas bord. Då vill vi vara tidigt ute och berätta att det här är vad Moderaterna tycker. Ja, jag förstår. Är det någon som tycker något annat så får de tycka det. Men det här är vad Moderaterna tycker. Sverigedemokraterna är väl, precis som då i Moderaterna, har väl drivit den här frågan också ganska hårt. Och möjligen andra partier. Har ni, hur ser det ut i Uddevalla? Det har inte varit någon fråga bland partierna i Uddevalla. Och det är lite därför vi lyfter den. Därför att vi tycker att det är renhårigt mot väljarna att partierna redovisar var de står i den här frågan. Men ni har ingenting emot moskéer som sådana? Det är ju svårt att reglera det. Den som vill bygga moské har ju att söka bygglov om det. Och det ska ju behandlas enligt PBL som allt annat. Så det är ju ingenting som en kommun kan reglera. Det vi däremot kan reglera det är ju bidrag till olika typer av kulturföreningar eller islamistiska organisationer. Och det vill vi inte se. Nej. Men har ni Moderaterna på, alltså att Moderaterna i Uddevalla står för detta, men Moderaterna på riksnivå, är de med er i de här frågorna? Det vet jag inte. Det är inte en, vi ställer inte en fråga till Stockholm om vi får tycka olika saker, utan vi bestämmer själva hur vi ställer oss olika frågor. Jag förstår. Men du, som vi var pratade lite om här i initialt, att böneutrop då, det handlar ju idag i svensk förvaltning så att säga. Och det är ju en fråga om ljudnivå. Kan man inte helt enkelt bara sätta ner foten och säga att nej, men den här typen av proklamationer, för det är ju en proklamation då, om man ska översätta det. Det hör inte hemma här. Är det någonting som har slagit er? Varför det har blivit en fråga om ljudnivåer är ju för att man har på något sätt i något fall velat gå runt frågan att det här är ett rent faktiskt politiskt ställningstagande. Och då har man så att säga försökt kamouflera det här politiska ställningstagandet till en fråga om ljudnivåer, för att då är det lättare att komma överens. Ja, det är lite typiskt svenskt egentligen. Inte så. Ja, jag är själv av den uppfattningen att om du vill ha ett böneutrop
utanför detaljplanen lagt om. Säg att du bygger en moské i skogen och vill ha bönutrop där. Där det kanske inte stör någon. Där kan man väl få ha det. Det jag vänder mig huvudsakligen mot principiellt är ju att du har bönutrop inom tättbebyggda områden. Mm. Därför att den negativa religionsfriheten gör ju att du ska ha rätt att slippa höra religiösa proklamationer. Men då ditt eget moderparti, va? Nu är vi åter uppe på riksnivån, har ju varit ändå ganska toleranta i de här frågorna genom åren. Det är väl kanske först på senare år som man har vaknat. Beror det på att lokalt Moderaterna som ni och på andra ställen har drivit frågan då mot detta? Jag tror att det stora problemet när det gäller Moderaternas uppfattade tolerans i de här frågorna är ju att vi har suttit fast i en koalition med partier som har varit extremt toleranta, och då har man ju så att säga försökt hålla frid i familjen. Tänker du på Miljöpartiet då eller? Nej, jag tänker på framförallt Centern och Liberalerna kanske, men vi har ju sett en utveckling hos Moderaterna när vi inte längre behöver ta den här hänsynen till Centern och Liberalerna, att då börjar Moderaternas gamla kärna komma fram igen och få utvecklas på det sätt som det såg ut innan alliansen bildades. Ja. Och det, är det bra eller dåligt? Det är ju naturligtvis bra att man inte uppfattar de gamla allianspartierna som ett enda parti, för det är vi ju inte. Utan vi har ju helt olika ideologiska utgångspunkter i många frågor. Ja, vi får väl se hur det går i denna och andra frågor. Det är inte bara i Uddevalla som frågan har varit uppe. Men stort tack Henrik Sundström, moderat kommunpolitiker i Uddevalla, för att du var med här i Samtal med samhället, producerat av Riks. Jag heter Kristoffer Jarnvall och vi kommer att ses igen. Hej! Tack!